svag BNP-siffra i Kina tynger ju börserna i Asien. Växte med 5,2% under fjärde kvartalet. Men det här var lite lägre än väntat. Tala för en skakig tillväxt framåt, Bosse. Vad säger du? Kina tappar ju väldigt mycket investeringar. Och i dollar så växer inte kinesisk ekonomi längre. För att den kinesiska yuanen, renminbi, den är svag. Och jag tror att det beror på att man centraliserar all makt till Xi. Försvarsministern har försvunnit, utrikesministern har försvunnit. Jack Ma bor numera i Tokyo hos sin kompis Massa. Alltså jag tror inte det blir ett bra land. Jag tror att diktaturer kommer att ha svårt. Ni kanske såg när han ledde ut den gamla företrädaren Hu Jintao, tror han hette, på partikonventet. Hur han förnedrar. Alltså det kommer aldrig bli bra med en sån diktator. Det kommer gå till helvete. Och sen har de ju självklart sin fastighetssektor. Jag tror de är riktigt oroliga. Sen har de ju inga, de föder ju inga barn. Du ska vara optimist i den här studien. Ja, Kina, jag gillar inte diktatur, jag gillar inte kommunism. Och barnlöshet är inget vidare heller. Har du någon Kina-reflektion? Ja, det är ett knepigt land. Transparensen är ju helt undermålig. Svårt att analysera. Men däremot så måste man ändå reflektera på att Kina är ner nu 3 år i rad. Börsen. Shanghai, CSI. Kanske är billigt. Jag vet inte, trada på 10-11 gånger earnings. Det brukar bottna på 8-9. Och då snackar vi rejäl botten. Och jag tror att indexen är väl 30% ungefär. Så att, ja, jag vet inte, 3 år ner i rad, det är rätt unikt. Så trots att det, kanske... att det är dåligt land så kan det vara billigt. Ja, men kinesisk kommunism, de har 5-årscykler. Så vänta lite till. Kinesisk statistik är känd för sin flexibilitet och formbarhet. Men vi noterar att även detaljhandelsstatistik kom in svagare än väntat. Och arbetslöshetssiffror visade ett upptick. Jag tänkte att vi ska lämna Kina...